Beskoldninger! Ja. Kom igjen, du har ikke det. Bra! Fett nå! Nå er det Torleif! Ha det bra! Få en starlig med! Bra, Nei! Ha det bra! Ha det bra, han vet hva du er! Baseball, come out.
Sparka med vänster posture då. Sparka med vänster. Där. Ja, det är bra med. Sparka med vänster. Håll garden mot fem, hemma mot fem. Sparka med vänster. Det kommer flera ner, Anders. Håll garden mot fem. Sparka med vänster. Bra, fortsätt. Bra, gutar. Kom igen, pass på dig. Just då, få jabsen in, Anders. Jabsen in. Kom fem, tack bra. Jag tror det. Jag snäpp. Och fortsätt. Gå av planen. Ja. Ja. Ta single leg nu, Henrik. Ta single leg nu. Jag får få bära. En och tre. Great. Pace på, Henrik. Det är länge igen nu. Kanske blir sliten nu. Gå fram, gå fram. Pace på, kom igen. Går nu, går nu. Pace på, fortsätt, fortsätt. Bra, bra. Bra. Wow.
enstemmig dommeravgjørelse til Henrik Klette, Frontline Academy I Oslo. Han vil ikke...